Tjingeling och välkomna till en ny härlig vlogg. Jag befinner mig just nu inne i city och ska jobba lite och tänkte faktiskt gå in på Mystic Cake. Hur mysigt är inte det? Ta en liten sen frukost. Jag tänkte att ni skulle få hänga med mig en hel dag och vi ska snacka både det ena och det andra. Jag kan verkligen rekommendera när man känner att man jobbar mycket hemifrån att faktiskt, ställer jag, även om man är på kontoret kanske eller vad man nu är, så är det ganska skönt att kunna byta arbetsplats. Så att jag sitter nu på Mystic Cake som ni såg och käkar lite sen frukost. Jag har gjort massa inlägg, kommer prata om det alldeles strax med lite för mycket ljud här. Och sen har jag planerat min social media för ända fram till jul. Så att jag känner mig otroligt effektiv. Men som sagt, jag kan varmt rekommendera att jobba på lite andra platser för att bli lite mer kreativ och få lite nya idéer. Så, men nu ska jag alldeles strax gå och träna hos min coach Magnus. Passa på när jag ändå är inne i stan. Pass. Väldigt lugnt och fint. Jag har ju ändå tävling på lördag. Och jag tänkte också i nästa vlogg så ska ni få lite uppdatering på kroppen. Jag har varit lite ledsen, lite upprörd och rent utav förbannad. Men det tar vi sen, inte nu. Utan idag tänkte jag vi skulle... vad jobbigt det här var. Ursäkta, nu tror jag. Får vi bipa det. Jag är på väg till nästa ställe nu i alla fall för att fortsätta jobba på min 8 veckors utmaning som jag ska ha. Undrar jag var jag ska gå någonstans. Jag tänkte i alla fall att jag skulle berätta lite mer om min 8 veckors utmaning. Den kommer vara online. Och det är en må bra utmaning för att bli ditt bästa jag, få en skön push. Och helt enkelt hitta lite egna verktyg för att må så bra som möjligt. Så det är ingen quick fix det här. Men allting är online så alla kan köra vart du än är. Och det är lite det här tanken med hur jag behöver skapa mitt företag eller skapa om nu efter pandemin. Att jag kan vara precis vart jag vill och jobba. Känna mig fri helt enkelt. Men hörni, nu är det lunch. Jag tänkte göra lite kaffe, babbla lite med er,
Men under tiden som jag gör kaffe så tänkte jag att ni skulle få kolla på en sån himla söt video när jag är ute och klättar löv och har en litet bustroll som absolut vill vara med. Men kanske inte att kratta utan mer leka. Kika här så snackar vi snart. A new place, a new home, for a while let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Cause I found my way. Visst är han gullig? Ja, det är inte så lätt, man får inte så mycket gjort. Men mysigt är det. Och jag tar hellre längre tid på mig när man kan leka och mysa så här. Men hörni, nu ska vi snacka lite må bra tips och framförallt lite om min kurs. Och vem vill inte komma närmare sitt bästa jag och låta det vara hållbart? Så att vi får verktyg som vi kan liksom falla tillbaka till när vi kanske har tappat det lite grann på vägen, men snabbt vill komma tillbaka på fötter igen. Allting vi gör är ju att skapa en livsstil där vi får en bättre balans och må så bra som möjligt. Och mitt mål är ju att kunna få inspirera er här, både på YouTube, på Instagram och sen också genom min kurs. Att jag vill försöka ge så mycket av mig själv och min kunskap och mig som person kanske. Men hörni, jag tänkte så här att du ska börja skriva ner det du känner att du behöver göra en förändring i. Det kan vara precis vad som helst, men kanske just det som gör också att du ska må så bra som möjligt och komma närmare ditt bästa jag. Så när du har skrivit ner det du känner att du behöver fokusera på, så börja sen göra små delmål. Jag kommer inte prata om att sätta mål just nu, för det blir ju en helt annan video, ett helt annat snack helt enkelt. Men utifrån det som du skriver nu, så börja med att bena ner det i mindre mål. För det gäller ju att fira så mycket som möjligt, ge sig själv en klapp på axeln och verkligen känna att man klarar liksom att nå sina mål och framförallt då att komma närmare sitt bästa jag. Och många gör ju så att man sätter liksom stora delmål, tycker jag i alla fall. Så mitt tips, istället för att gå på den här jättestora trappan, så gå på små trappsteg. Tänk små baby steps. Bara små saker. Ofta så gör vi det för stort. Så det är min första sak. Det andra är när vi vill komma igång med träning. Ofta så blir det så här, jag måste träna en hel timme. Absolut inte. Börja med att fokusera på att boka in det i din kalender. Ge dig själv den tiden. Och det räcker med 10 minuter i början för att få en bättre rutin. Så gör det mycket enklare så att det verkligen blir gjort. Och det kommer kännas så bra när du har gjort det. Och gör det när du vet att det bäst blir gjort. Är du morgonperson, lägg in det på morgonen. Gå upp en kvart tidigare. Känner man att man är jättehektisk och att man inte får till det under dagarna, men se till att försöka hitta något ställe där du får det gjort. Och i min kurs så får man det allting online. Så man gör det precis när helst man känner att man vill göra det. Och om vi pratar lite mat till exempel. Det enklaste är att sluta
sluta med förbud. Se till att du äter mat. Och försök att laga mat så mycket det bara går. Jag älskar storkok. Och mitt största tips det är att använda sig av portionskontroll. Ni ser min knytnäve här. Och det är en knytnäve kolhydrater. Det är inte farligt att ha kolhydrater. En knytnäve protein. Och sen massor av grönsaker. Till lunch och till middag. Försök att få i dig en bra frukost. Den behöver inte vara jättestor. Men ge dig själv en bra start på dagen. Och sen behöver du sätta in lite mellanmål däremellan. Och mitt tips även här. Gör någonting som du kan ha i väskan, i fickan. Hur du nu än jobbar. Det är ju inte alltid så lätt att komma där med sin förberedda smoothie och sådär. Utan gör det som funkar bäst för dig. Men se till att få i dig energi under hela dagen. Men inte bara typ så här stora mål. Utan fördela det liksom under dagen. Portionskontroll. Det allra sista och egentligen en av de största grejerna som jag tycker är super super viktigt. Det är ju återhämtning och sömn. Det är ju en del av återhämtningen också. Se till att sova ordentligt. Det är svårt att sova i kapp. Utan försök att kanske ta bort det som du absolut inte måste göra på kvällen. Utan se till att du får en ordentlig sömn. Hitta små tillfällen där du känner att du får återhämtning utav. I alla fall, även om det inte går varje dag. Men så ofta du känner att det funkar. Det kan vara att sätta sig och läsa en bok. Kanske lyssna på en ljudbok. Ja, men du vet, göra såna här saker så känner att man får den här lilla sköna återhämtningen. Det kan vara att kolla på en film, man kan göra det tillsammans med någon annan, men känna att du får lugn och ro och få bort lite av den här stressen runt omkring dig. Och då i min kurs, det här blir lite reklam då också, så ingår allt det här. Dessutom får ni något recept, vi har en sluten Facebookgrupp och man får 30 minuter coaching där vi pratar online på via Zoom eller Teams. Där jag också kan coacha och vägleda dig i rätt riktning. När du vill när du jobbar i den här kursen med allt material som man får. Och man får 3 träningspass i veckan som man kan göra precis när man vill. Och i Facebookgruppen så blir det mycket pepp och inspiration. Och vi stöttar och hjälper varandra. Och givetvis är jag också med i den här Facebookgruppen. Och svarar på frågor. Lägger in lite härliga inlägg. Och ja, kanske en och annan överraskning också. Så, det jag vill säga nu. Det är att jag hoppas att ni har fått några tips och idéer med er. Jag kommer ju som sagt vara fortsätta dela med mig här på YouTube och Instagram. Så se till att ni följer mig där. Men innan den 13/12, eller senast 13/12, så har jag ett erbjudande. Istället för 995 kronor som den här kursen kostar under 8 veckor, så kostar det nu endast 595 kronor. Så mejla mig på den här adressen, så gör en anmälan eller ställ mer frågor, både i kommentarsfältet eller via mejl, så kan jag svara på dem. Men fram till den 13/12 så har ni det här erbjudandet. Och ni kan även få köpa till extra coachingtillfällen för endast 300 kronor istället för 450. Ja, det var det för mig idag. Tack för att du har kollat ända hit. Och jag skulle vara jättetacksam om du också hjälper mig med att gilla, kommentera och framförallt prenumerera och sprid min kanal till vem som nu kan vara intresserad av det. Hörrni, nu ska jag avsluta vloggen för det är dags att kvista vidare till lite jobb. Hörrni, tack för mig. Tjing tjing!